M Gentle Rib och Dan Widgren som hade för bråttom i inledningen. Var för tidig över startlinjen och ni ser att 5 Gentle Rib krånglar en del i inledningen men lyckas i alla fall hitta rätt gångord och presterar dessutom en snabb start. Det var bra gjort av 5 Gentle Rib att trots småkrångel i inledningen tämligen enkelt hand om ledningen. Galopp för 2 Klasse 12, 4 Cupido, 3 Black Guy. I den första kurvan då alltså med V5-favoriten 5 Gentle Rib i ledningen. 6 Quite Countess fick en bra start men hamnade då på utsidan. Staffan Nilsson vill inte gärna låta Quite Countess trava utvändigt om 5 Gentle Rib. Kryper ner som 3 på innen, har framför sig nummer 1 Another Rick. Som 4 på innen nummer 8 Jean Jacket. Först i andra spår hamnar nummer 7 Västerbo Vancouver. Position som hon inte är speciellt förtjust att vara i först i andra spår. 500 meter på 17,0. Följs i sin rygg av nummer 9 Andersson. I ett tredje spår kommer då danske nummer 11 Sunny Star och Kennecke som avlöser då nummer 7 Västerbo Vancouver som första häst i andra spår. Tittar vi längre ner så hittar vi som femma på innen nummer 12 Do It Perfect som utvändigt tar 10 Tina Somolli. Därefter i kön efter sin galopp nummer 4 Cupido som avslutar på innerspår för Erik Adrielsson. Nummer 5 Gentle Rib alltså i ledningen. Kommer på i täten och passerar första kilometern på 17,6. Nummer 5 Gentle Rib som alltid har föregåtts av ett gott rykte. En hög kapacitet och stor utstrålning finns i hästen. Men det finns också en aktion som är knepig och lämnar en del i övrigt att önska. Hästens ben är dessutom inte av den hållbarhet som man kanske kan önska. Men vi får se om han kan hålla ordning på dem hela vägen hem. Nummer 5 Gentle Rib som alltid gör så gott han kan. Ett Another Rick följer bakom. 11 Sunny Star på utsidan så kommer då nummer 9 Andersson som är på gång via tredje spårstått med 3 raka segrar. Senast var det ju en V75-seger i Halmstad. Han laddas nu inför finalen på Solvalla och går ju mycket starkt på den sista långsidan. Kommer ju tämligen behändigt upp utvändigt om ledande 5 Gentle Rib. Ryggledaren hela tiden för nummer 1 Another Rick. Så har då en jättesensation smugits fram som andra häst i andra spår. Det är Frank Mikkelsen och nummer 12 Do It Perfect som i det här läget en mynt har spelat ut spinnen för fullt. Frank Mikkelsen väntar in på upploppet. Kan han möjligtvis vara ett hot mot de 2 favoriterna? Så Jörgen Sjönne som backat ut nummer 1 Another Rick. Det ser ut att handla om 4 hästar. Favoriterna 5 Gentle Rib, 9 Andersson. Så provar 12 Do It Perfect ut i banan. Längst ut kommer nummer 1 Another Rick. 4 hästar i brett. 9 Andersson just nu. Så är det Another Rick som har bästa farten, har fått en behaglig smygresa av Jörgen Sjönnesson. Tackade för det, betvingade favoriterna och vinner V5-1, Another Rick. Jörgen Sjönnesson vinnare bakom 1, Another Rick. Jörgen som av jultomten allra helst önskar sig en plats i V75-mästaren, det vill säga en av de 12 kuskar som har vunnit flest lopp inom V75 under året. Vi får se om det lyckas. Här gick det bra i alla fall med nummer 1, Another Rick som segrar före 12 Do It Perfect. På tredje plats kom 9 Andersson medan 5 Gentle Rib inte riktigt orkade över upploppet. Vinnare åtsett 6 och 13, kilometertiden 16,8. Och V5-värdet efter avdelning 1, 104 kronor. Enligt följande 4, 8, 3, 7 och så vidare. Snabbast från start då nummer 3 Last Diktator och Thomas Urberg som utvändigt får nummer 4 Falcon Star favoriten och Birger Jörgensen som är offensiv bakom nummer 4 Falcon Star är på väg att överta ledningen från nummer 3 Last Diktator. Tämligen enkelt då för favoriten att ta ledningen före värsta konkurrenten 3 Last Diktator. Som tredje häst har vi nummer 5 October Dream. Det har varit galopp för nummer 6 Kalina Pons som fjärde den grålätta nummer 7 Chasing Shadows som i andra spår har sällskap av nummer 8 50-50. Sedan i andra spår en bit ner nummer 2 Ice Man D. 500 meter har travats på 16,6. Tittar vi som 5 invändigt har vi nummer 1 Flying Fox följs av 9 Rybo Silot. 3 utvändigt nummer 12 Rosundens Barracuda som följs av 10 Account. En liten lucka sedan till nummer 6 Kalina Pons. Intressant estiteten alltså nummer 4 Falcon Star som körs av Birger Jörgensen som är mannen som brukar vinna fler lopp både än Erik Adielsson och Jorma Kontio vad gäller årsbasis och det kommer förmodligen att bli så även i år för Birger Jörgensen som nu alltså leder med nummer 4 Falcon Star. Erik Adielsson och Jorma Kontio är ju de som kämpar om titeln här i Sverige. Det skiljer en seger dem emellan.
inför kvällens tävling. Men faktiskt är det så att Birger Jørgensen har vunnit fler lopp hemma i Danmark. 305 stycken så här långt under året. Och sen har då Birger Jørgensen inte haft så stora framgångar i Sverige. 7 segrar har det blivit på 77 försök. Men han har möjlighet att bättra på den statistiken. Men dryg minut, 1,5 minut ungefär, om 4 Falcon Star kan räcka hela vägen. Första kilometern. Tempot bedarrade avsevärt. Blev 20,0. Så att Birger har fått strypa tempot precis som han önskar. Hästen som tränas på Odense av Trolls Andersson. Och har mestadels på sistone startat över en lite kortare distans. Kort distans alltså. Nu är det ett helt varv längre. Vi får se om han kan reda ut det. Det är nummer 8, 50-50. Också det är en dansk gäst som är utvändigt. Lars Bringeborg som gästkör. Ser till att tempot hålls uppe. Thomas Urberg kryper ut med nummer 3, Last Diktator. Treåringen som återkommer efter uppehåll har haft halsproblem i omgångar. Vi får se om det fattas lite eller om han möjligtvis kan ge sig in i segerstriden redan här. Fram i rygg på ledaren, nummer 5, October Dream och Per Nordström. Den häst som har provat den här aktuella distansen vid 6 tillfällen. Ännu så länge har det inte blivit någon seger. För 2000 meter på 19,3. Då avancerar nummer 3, Las Diktator, som har gjort 5 starter i karriären. Är segerlös så här långt, där uppe som 2:a i slutkurvan. I rygg på ledaren så ser Per Nordström ut att ha gått om kräm i linjerna bakom nummer 5, October Dream, som dessutom är en osäker häst. Kryper nu ut i andra spår. 9 galopper på 12 försök så här långt. Vi får se om man kan hålla sig till rätt gångart hela vägen. Det verkar vara en trio som gör upp om segern. 4 Falcon Star, 3 Las Diktator eller möjligtvis nummer 5, October Dream. Det är de här 2 hästarna som gäller. 4 Falcon Star så tar det emot en aning. Det är nummer 5, October Dream, som har bästa farten. 4 Falcon Star har imponerat i enkla konkurrens i Danmark. Men när han kommer hit till Sverige så förlängs inte segerraden, utan det är Per Nordström som drar längsta strået. Körde felfritt med nummer 5, October Dream, och det avgjorde. Per Nordström har mest satsat som catch driver på sistone, men 5 October Dream som han äger har han inte lyckats sälja. Och så är det juletid, och det är ju förstås en extra julklapp till sig själv. 5 October Dream ägs, tränas och körs av Per Nordström, som vinner före 4 Falcon Star och på tredje plats nummer 3 Las Diktator. Vinnar åt 12,82 km till den 18,3. Vi är från värdet efter 2 avdelningar, 710 kronor. En från ett behagligt utgångsläge, spår 3 bakom startbilen med nummer 3 Elsa Jordison, som öppnar bra dessutom. Även om nummer 1 Dancing Force också är snabb inifrån, utifrån nummer 4 Quick G-Sport. 3 Elsa Urdersson utvändigt om nummer 1 Dancing Force, och det är möjligt att Joakim Löfgren kommer att fortsätta sin offensiva taktik och möjligtvis kunna överta ledningen från nummer 1 Dancing Force. Och så har då nummer 3 Elsa Urdersson ur den första kurvan tagit över ledningen efter en viss körning mot nummer 1 Dancing Force. Galopp däremot för nummer 4 Quick G-Spot, som tredje häst, nummer 5 Eurolight, som Niklas Stenqvist kör för första gången. I tredje spår hamnar nummer 7 Ichino Derm, som efter 500 meter är först i andra spår i alla fall, efter en passering på 500 meter, 14,4. Andra ytter för nummer 2 Bruce Crew, tredje ytter nummer 9 Beltex. Men det är alltså favoriten, nummer 3 Elsa Urdersson, som leder för Joakim Löfgren, hästen som har gjort 2 starter i Joakim Löfgrens regi så här långt. Och lärlingen Jan Henriksson började jobba hos Joakim Löfgren som hästen kom i hans regi, och det har gått bra så här långt. Seger senast på Kalmar. Gången före var det ett Breeders Crown-lopp, då var motståndet i tuffaste laget. Första varvet har travats på 18,4, ett tempo som Elsa Urdersson normalt sett inte ska ha några problem med. 7 Ichino Derm är stark och tuff, är på utsidan. I tredje spår kommer Tommy Zachrisson med nummer 9 Beltex, som valde att avancera dryga varvet kvar, men är nu ute i tredje spår, och det är mycket som talar för att Tommy Zachrisson kommer att bli kvar där ute under resten av slutvarvet, och det kan bli väl tufft. Ryggledaren för 1 Dancing Force, andra ytter Rickard Alderborg med 2 Bruce Crew, som brukar hålla farten bra till slut. 3 invändigt nummer 5 Eurolight, sedan i andra spår 6 Surfside Ellen, som följs av 8 i Vita Rubé. Avslutar på innen gör 10 Evangelista när 9 Beltex ut i tredje spår. Har stora problem när det är mindre än 600 meter kvar. 3-åriga 3 Elsa Urdersson alltså i slutkurvan. Joakim Löfgren har skärpt farten en aning. Erik Adielsson tittar bakåt bakom nummer 7 Ichino Derm, i rygg på ledaren nummer 1 Dancing Force. Han då ytter för 2 Bruce Crew.
Inga positionsförändringar, det är bara 300 meter kvar. Joakim Löfgren är smått behagligt tillbakalutad, tittar ut mot sina konkurrenter och det ser ju ut som att Joakim Löfgren har händelserna fullständigt under kontroll. Det är två bruskdut som provar ut i banan. I rygg på ledaren vet vi att ett Dancing Force vinner. Så får Elsa Ulrichsson sträcka ut lite över upploppet och ryggar ut försprånget till sina konkurrenter. Och visst är det en fin och lovande treårsmär som Joakim Löfgren kommer att ha mycket trevligt med framöver. Det kan vi nog utlova redan nu. En bergsäker favoritseger i V5-3. 3 Elsa Ulrichsson. Balanserade Joakim Löfgren hade svårt att hålla tillbaka superrelativerna kring 3 Elsa Ulrichsson efter segern. Stora målet nästa år, det är storchampionatet för den här fina treåringen som vinner mycket behagligt före nummer 1 Dancing Force på tredje plats. Överraskningen nummer 8 i Vita Rubé. Vinnaråtset 1,94, kilometertiden 16,8 och V5-värdet nu 796 kronor. Vi har två mycket lovande treåringar som vi hoppas ska få se i en sevärd duell. 2 Sport Brodde med bästa utgångsläget som travar iväg felfritt, problemfritt. Däremot går det inte så bra för nummer 3 Chipolok. Personen som galopperade långt innan startbilen släppte fältet tas ur fältet utan att störa några konkurrenter. 2 Sport Brodde stabil som ett lås från början mot täten ute i vida spår nummer 8 Keiron Nightline. Och Lennart Forsgren i rygg på ledare nummer 1 Jigo Lloyd. Så letar vi då efter nummer 6 Top 10 Thomas Urberg som körde felfritt men fick köra en aning på säkerhet. Och är fortfarande ute i tredje spår här i bryderier just nu. Sitter och tittar sig omkring och väljer då till slut att göra ett angrepp. 500 meter på kilometertiden 14,8 för nummer 2 Sport Brodde. Så är han då på gång, nummer 6 Top 10. Men det har ju sannolikt blivit en tuff inledning för den här hästen som bara har gjort 3 starter i karriären. Men om han ännu inte har varit i närheten av förlust och när dryga 1400 meter är kvar, ja, då är han i närkontakt med forne stallkamraten 2 Sport Brodde. Ryggledaren är för nummer 1 Jigo Lloyd. Sedan i andra spår nummer 5 Manhandle. Sedan invändigt hittar vi nummer 4 Ifos Noon i tredje ytter för nummer 8 Keiron Nightline. Fjärde ytter nummer 9 Brave Sand. Sedan längre ner på innerspår har vi också nummer 10 Tip Tap Toe och avslutar fältet 27 Åke Barr. Bra fart på loppet. Första kilometern travas på 16,2. Stort sett jämsides då ut på slutrundan. 2 Sport Brodde som har gjort 4 starter tillsammans med Don Widegren. En gång har det blivit galopp, de övriga har det blivit segrar. Och det är framförallt i de 2 senaste starterna som 2 Sport Brodde har visat framfötterna. Och segern senast på Solvalla gav vi ett rejält eko. Nummer 6, Top 10, är också en häst utöver det vanliga. Tutoriens lillebror som är begåvad med stor styrka, har 600 meter kvar och är närgången mot nummer 2 Sport Brodde. I rygg på ledaren smyger nummer 1 Jigo Lloyd som ett fjärde häst, nummer 4 Ifos Noon invändigt, sedan också nummer 10 Tip Tap Toe. Men det är förmodligen tätjuan vi ska inrikta och vårt största intresse kring, även om nummer 1 Jigo Lloyd har smygit ut i andra spår. Det är nummer 2 Sport Brodde som nu har en dryg längds försprång till nummer 6 Top 10. I tredje spår försöker nummer 1 Jigo Lloyd och galopperar nummer 6 Top 10. Nummer 6 Top 10 galopperar, är borta och spräcker den fina segerraden. Det är 2 Sport Brodde däremot som kommer att utöka sin dito. 2 Sport Brodde klart före nummer 4 Ifos Noni och nummer 1 Jigo Lloyd. Don Widegren har en treåring av rang. Vi kommer att få höra mycket om det här ekipaget framöver. Imponerande seger av nummer 2 Sport Brodde. 6 Top 10 hade problem i kurvorna och galopperade, men några problem var det inte för nummer 2 Sport Brodde som svarade för en imponerande uppvisning. Ytterligare en fin treårsprestation här ikväll alltså. När Don Widegren vinner med 2 Sport Brodde före nummer 4 Ifos Noni. På tredje plats kom nummer 1 Jigo Lloyd. Vinnaråtset blev 1,92. Och titta på kilometertiden i hästens sjätte start. 1,15,3. Värdet inför avslutningen 9 år vidare. Mycket kan avgöras direkt i starten då ett Opticruz GL är snabb, men värsta konkurrenten nummer 3 Euro Express är också snabb bakom bilen och det blir en kamp inledningsvis mellan nummer 1 Opticruz GL och 3 Euro Express, även om det inte blev så mycket till kamp eftersom nummer 1 Opticruz GL återigen visade sig just från innerspår vara väldigt, väldigt startsnabb. Trots att 3 Euro Express fick en bra start så hade Jörgen Sjönnesson inga möjligheter att kunna överta ledningen från nummer 1 Opticruz GL, utan fick helt enkelt krypa ner bakom och därmed så har Bo Folkesson kanske vunnit halvväg, kanske till och med hela loppet när han leder med ett Opticruz GL. 3 Euro Express här bakom som tredje, nummer 2 Snackbunter VJ som fjärde, nummer 4 Star Me.
Så blir det lite positionskörning i fältet. Ingen vill gärna vara först i andra spår när favoriten leder. Thomas Urberg kommer ångande med starken nummer 7 Kost Lott. Och kommer då fram relativt enkelt för hans del utvändigt om nummer 1 Optic Cruise Gale med mindre än 1500 meter kvar. Trea invändigt nummer 2 Snackbunter VG andra ytter för 6 Asbjörn T. Trea i andra spår nummer 9 Golden Gate som invändigt om sig har 4 Stormi. Femma på innan nummer 10 Oscar Staro. Utvändigt nummer 5 Tessa Broline. Därefter så har nummer 8 Fredrik och Kim från sitt svåra utgångsläge hamnat sist i fältet just nu. Men 1 Optic Cruise Gale alltså i ledningen. Travar första varvet på 16,6. Bo Folkesson som är ordinarie kusk för ett Optic Cruise Gale. Hela 8 av de 9 årssegrarna så är det just Bo Folkesson som har suttit i vagnen. Vilket innebär att mer än hälften av årssegrarna för Bos del har kommit just med ett Optic Cruise Gale som trivs bra i ledningen. Han kan emellanåt ha en egenhet att springa lite snett i kurvorna, men får han nu trava på innerspår så minskar de problemen. 3 Euro Express ligger bakom en vassbörtare, 7 Kosterlott är först i andra spår, andra ytter för 6 Asbjörn T, tredje ytter för nummer 9 Golden Gate, tredje inner för 2 Snackbunter VJ som följs av 4 Star Mi. Vi är strax på vägen i slutkurvan, inga positionsförändringar så här långt. Ner från kön så försöker Erik Adielsson med nummer 8 Fredrik och Kim, men han har ju oerhört långt fram till ledande nummer 1 Optic Cruise Gale ut i tredje spår. Försöker också nummer 9 Golden Gate, men det är ett Optic Cruise Gale som är i täten. Det är 7 Kosterlott som börjar bli närgången. Ett Optic Cruise Gale leder, 7 Kosterlott är jämsides. Där bakom 3 Euro Express som förmodligen har krafter kvar. Ett Optic Cruise Gale gör någonting som man inte brukar göra. Han ger sig nämligen när det är upploppstakt. Istället är det 7 Kosterlott som är stark som en björn. Så är det 3 Euro Express och 8 Fredrik och Kim som närmar sig till slut. Men Thomas Urberg tar ju en snabb och gruvlig revansch för misslyckandet med topp 10. Han sätter punkt för omgången istället. Vinner med 7, Kosterlott. När favoriten 1 Optic Cruise Gale svek, och då var det istället nummer 7 Kosterlott som visade Lejonklon. Trots en tung resa har han inga större problem att hålla undan till seger för Thomas Urberg. 7 Kosterlott vinner före nummer 3 Euro Express och på tredje plats nummer 8 Fredrik och Kim. Vinnaråtset 7.32, kilometertiden 1.15,4. Tredje kombinationen ikväll blir alltså 2.7, åtset 12.87. Rätt V5-rad 1, 5, 3, 2, 7. 5 rätt belönas med 2600.